Hej alla barn! Idag ska vi spela MM2. Varför är det många bacons fy-fan? Vi ska vota för ett map. Hotel Kaxi alltid annars är man dum. Snälla var mördö eller sherry. Fy-fan vad tråkig. Konstig språk, vad i helvete. Men för i helvete, rör inte mig. Men oj, vilken sötis. Tjag blir kär. Var är mörden? Sluta följ mig fy-fan. Oj da, någon dog, var rolig. Där är kroppen, tjag andra var mörden är. Men fy-fan, är du dum eller? Tjag mörden har inga hjärnceller. Tjag skratta ihjäl mig.